Då får jag säga ett riktigt varmt välkommen till er alla till den här välgörenhetskonserten. Det har under de senaste åren varit tradition att Karlbynäden Svenska Cancerklubb har ordnat så här på hösten en konsert genom vilken man har samlat in medel för cancerpatienters vård i livets slutskede. Och det som den här konserten kommer att inbringa går direkt till den här vården. Uutta tänä vuonna on, että olemme nyt Kokkolan kirkossa. Viime vuonna oltiin Karlelan kirkossa. Silloin vieraana oli Hans Martin. Kirkko oli silloin tupaten täynnä, joten ajateltiin, että jos siirrytään tänä vuonna isompaan kirkkoon, niin varmasti kaikille riittää tilaa. Ja nyt kävi näin, ja me olemme vain iloisia siitä. Och det är roligt att trots att vi nu är en större kyrka så har också platserna här tagit slut. Så ni ska alla känna er riktigt varmt välkomna. Gäst i år är Per Filip och Mia Marianne, men nu måste jag tyvärr meddela er att Mia Marianne har fått förhinder att närvara. Men istället så är på plats Mia Marianne och Per Filips son Per Martin. Så det är far och son som kommer att sjunga och spela för er här idag. Vi inleder med ett stycke som vi alla så väl känner till, Bachs Ave Maria. Det här är ett stycke där också fransmannen Charles-François Gounod är med. Han var verksam i Paris under 1800-talet. Göran Hägg kommer att spela på tenorsaxofon. Och saxofon är inget gammalt instrument. Det var belgaren Adolf Sax som skapade saxofonen 1842. Och det finns olika varianter, sopran, alt, tenor och bariton. Och idag får vi lyssna till en tenorsaxofon. Och efter det så sjunger vi den inledande salmen och sedan är det då våra gäster från Sverige som tar över. Eli aluksi kuulemme Ave Maria, Bachin tunnettu sävellys, ja sitten seuraa virsi. Ja teille kaikille on jaettu tämä virsiteksti, ja sen jälkeen sitten esiintyvät vieraat Ruotsissa, eli Per Filip ja Per Martti. Vielä kerran sydämellisesti tervetulleita. Varmt välkomna. Thank you.
jag skulle starta här tillsammans med min fru Mia Marianne, som tyvärr inte kan vara med på grund av en svår skada som hon har fått, och hon har besvärlig värk som har tilltagit. Men jag har med mig vår son som heter Per Martin. Så det är alltså far och son. Ni är alltså i farozonen just nu. Och nu ska vi börja med en sång som anknyter i viss mån till Österbotten. För jag satt hemma i min soffa och hade en melodi utan text. Men så tittade jag upp mot väggen och där satt en tavla. I gyllene ram och med gyllene skrift stod den gyllene regeln där. Och den hade vi fått av en kvinna som kom vid en konsert här i Österbotten för en del år sedan, Maggie Haga. Och där stod alltså den gyllene regeln om att allt vad ni vill att människor ska göra er ska ni också göra mot dem. Och det kanske kan gå in i den här melodin, tänkte jag. Ja, det blev alltså en sång som jag kallat Allt vad du vill. Människobarn, säg vart går din färd nu? Vad vill du göra nu med ditt liv? Du vill lycka och kärleken äga, men hur ska du lyckas med det i ditt liv? Allt vad du vill att andra ska göra, ska göra mot dig, ska du göra mot dem. Allt vad du vill att andra ska göra mot dig, ska du göra mot dem, ska du göra mot dem. Kom och hör nu de heliga orden och låt det tränga i hjärtat in. Gå sen ut och gör det du har. Glädje, din själ och ditt sinne. Allt vad du vill att andra ska göra mot dig, ska du göra mot dem. Allt vad du vill att andra ska göra mot dig, ska du göra mot dem, ska du göra mot dem. Tränga i hjärtat in. Gå sen ut och gör det du hörde, så fylls med glädje ditt själ och ditt sin. Det har blivit höst och det har till och med blivit vinter igen. Och flyttfåglarna, de har dragit mot sydligare länder. Det finns en vacker sång som heter just Flyttfåglarna av Lydia Litell. När sommar mot hösten sig vänder, samlar sig flyttfåglar snart. De längtar till ljusare länder med det vårliga grönskande blad. En dag lyfter tusen
folk är som flytt fåglar skara. Vi längtar till uppbrottets stund. Vi väntar mot sommar den klara. Där högt ovan världarnas rån. En dag lyfter tusende en känd sång som stammar från ert broder- eller systerlandskap här tvärs över Bottenhavet, eller Bottenviken kanske det är. Den heter i alla fall Var jag går i skogar, berg och dalar, och skrevs av västerbottningen Carl Olof Rosenius, som grundade Evangeliska Fosterlandsstiftelsen, EFS, någon gång på 1800-talet. Right on.
ska jag lämna plats här för Per Martin som ska bjuda oss på två Elvis-inspirerade låtar. Den första sången heter Styrkan i hans hand, en Elvis-sång. Kanske undrar du ibland hur jag kan tro att det finns en Gud som ger mig styrka, lugn och ro. Jag kan aldrig helt förstå det liv jag har, men jag vet jag lever nu av styrkan i hans hand. Jag går aldrig ensam nu, han är min vän. Även om jag faller är han där och ger mig kraft och mod igen, ända tills den dag jag når till ljusets land. Leds jag under alla år av styrkan i hans hand. Jag går aldrig ensam nu, han är min vän. Tills den dag jag når till ljusets land. Leds jag under alla år av styrkan i hans hand. Leds jag under alla år av styrkan i hans hand. Nästa sång heter Where could I go but to the Lord? Vart annat kan jag väl gå än till Herren? So simple world, hardly a comfort can afford. Striving alone to face temptation, so now won't you tell me but to the Lord. Sjung med på refrängen. Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul. To the Lord. Life here is grand,
I love so dear. Come, what I get from God's own word. Yet when I face that chilling hand of death, now won't you tell me where could I go but to the Lord? Where could I go? To the Lord. Var kan jag gå om inte till Gud? Ja, jag upplevde så en vacker försommardag då jag vandrade högt uppe bland bergen på ön Kreta i Medelhavet. Det var bland blommor och fågelsång och får och getter som gick och betade där. Så fick jag plötsligt inspiration till en sång som jag började sjunga på så att det eka bland bergstopparna. Ja, det var liksom en gudomlig närvaro jag kände där. Och sången, ja, den fick heta En vandrare bland bergen. Och förstå en gång mot morgonstjärnan.
jag få. Och så en annan vacker sång med mycket ljus i. Den handlar om salmen om Jesus av Oscar Merikanto. Ursprungligen då skriven med finsk text. Ja, den bygger alltså på salmen Si, Jesus är ett tröstrikt namn. Och om honom vill jag gärna sjunga, och det i en sång som jag skrivit som handlar om att han är vår store läkare här på jorden också i denna dag som är. Den heter En sång om Jesus. Jag ger om honom.
Och det var Mats Möller som spelade basso och Christian Ahlskog som inledde med orgelackompanjan till saxofonsolot satt vid piano. Ja nyt esiintyy So Many Sisters. So Many Sisters on keväällä 2003 perustettu lauluyhtiö, johon kuuluu 12 laulajaa eli 3 per stemma, ja taiteellinen johtaja on Heli Uusimäki. Följande kör har dryga 3 år på nacken. Våren 2003 så grundades So Many Sisters. Det är 12 välsjungande damer, 3 per stämma som kommer att sjunga för oss och under ledning av Heli Uusimäki. Vid piano sitter Teresa Myllykangas och på cello har vi Esa Laasanen. Eli Teresa Myllykangas pianolla ja selloa soittaa Esa Laasanen. Thank you.
longing for to carry me home. I looked over Jordan and what did I see? Coming for to carry me home. A band of angels coming after me. Coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot. Coming for to carry me day. Oh, happy day. Oh, happy day.